Med stor erfarenhet och kunskap om den lokala marknaden hjälper vi på VK Media våra kunder att få bäst effekt av sin marknadsföring genom trovärdiga medier. Med stort engagemang hjälper vi dig med idéer och lösningar för ditt företags marknadsföring. Vår starka mediemix ger din kampanj rätt effekt och hög räckvidd. Annonsera i de betalda och efterlängtade morgontidningarna VK och Folkbladet. Ett tips är att komplettera med ett slagkraftigt erbjudande. Med ett memostick på första sidan. Har du mer att berätta? Förmedla det med en egen bilaga. Våra nyhetssajter har hög lokal räckvidd med stor trovärdighet. Vi hjälper dig att optimera din digitala marknadsföring mellan desktop, mobil och webb-tv. Vi erbjuder också native annonsering med hög relevans i det redaktionella flödet. Med vår morgondistribuerade gratistidning Totalt Umeå når du alla hushåll och företag i Umeå kommun varje torsdag. Genom radioreklam i Rix FM och Mix Megapol talar du direkt till lyssnaren och påverkar köpstarka Umeåbor. Vår egen eventbyrå Gippo skapar kreativa event för ert företag. Dessutom är vi en stolt premiumpartner till Google och hjälper dig optimera din sökordsmarknadsföring via Google AdWords. På vår hemsida vkmedia.se kan du med hjälp av vår prisberäknare bestämma lämpliga format och antal införanden utifrån din budget, både för digital och tidningsannonsering. Hur kan vi hjälpa dig med din marknadsföring?